Idag ska jag prata om mönster. Och det kanske låter nördigt inledningsvis. Och det är för att det är det. Men det är en särskild sorts mönster som jag har fattat tycke för det senaste som jag ska visa. Och jag lärde mig det här mönstret för första gången när jag gick i ettan på lågstadiet eller någonting. Men sen dess har jag glömt det och nu kom jag på det igen för bara ett halvår sedan eller så. Och det är nice. Så att jag ska visa vad det går ut på. Så det är ett sorts mönster som man kan måla, om man har ett sån här rutat block som man ofta har när man gör matte eller någonting. Så kan man rita det här mönstret genom att följa rutorna på olika sätt med olika regler, med olika siffror. Och det passar utmärkt då som sagt när man har tråkigt på en föreläsning eller så. För det var så jag råkade komma på det efter att det hade varit försvunnet i 10 år. Så man behöver en penna och ett ritblock, så det ska jag fixa här nu. Okej, så för varje mönster man målar så måste man välja en siffra. Och den första siffran som jag fick lära mig var 9. Så sättet man målar det här mönstret på då, det är genom att välja ett kors någonstans. Och sen så från det så går man ett steg åt valfritt håll. Och sen vänder man 90 grader och går 2 steg, 90 grader, 3 steg, 90 grader, 4 steg och så vidare. Sådär, och sen när man kommer upp till sin siffra som jag har gjort här nu, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Då börjar man om. Så då tar man bara ett steg sen. 1, 2, 3, 4 och så vidare. Och så här, nu är den färdig, så blev den. Och alltså, jag tycker det blir fantastiskt tufft. För att den ser ju så väldigt symmetrisk ut. Men om man kollar noga så ser man att den är inte symmetrisk någonstans på något vis. För att den är förskjuten lite grann. Så här. Jag tycker den är tvärtufft alltså. Men den naturliga frågan nu är ju, om 9 ser ut så här, hur ser de andra ut? Så jag tar och målar dem också. Kanske inte det mest spännande av mönstren, men det blir bättre. Nu har vi gått från en liten ful kub till en dålig tegelsten. Men nu börjar det hända grejer här. Sådär, och här har vi 3:an då som ser ut som en lite dålig väderkvarn eller så. Den här är intressant, för den här kommer aldrig ta slut. Vissa mönster gör inte det. Och jag tycker det är så tufft också hur de alltid lyckas komma tillbaka till samma plats där de börjar. Okej, så den här verkar bli oändlig en gång till, så jag slutar rita nu. Och sen så den sista vi har, det är ju nummer 9 och den målade vi förut. Okej, förutom att alla mönster blev väldigt fina, kan vi se någonting annat. Det verkar som att vissa får 4 stycken loopar, eller vad man ska kalla det, medan den här bara har 2. Och det tycker jag är anmärkningsvärt. Och det verkar ju som att i intervall om 4 så blir de oändliga. Och dessutom som att de aldrig blir symmetriska. De är ju rotationssymmetriska så här, men de är aldrig helt symmetriska. Okej, så nu någonstans när jag hade målat så här mycket ungefär som jag har gjort nu, då var min lektion klar. Men jag var inte klar med mönstren. Men jag insåg att om jag skulle hålla på och måla nu mönster nummer 10 och sådär och vidare, det skulle ta väldigt lång tid. Så det var dags att automatisera den här processen. Och som tur är så är jag super hacker coder programmer. Så jag hade ju en liten plan på hur man skulle kunna automatisera det här. Och det för oss inte helt oväntat bort till datorn. Okej, så väl här vid datorn var det första jag gjorde att jag skrev ett skript i JavaScript som skulle måla ut de här strecken så 1, 2, 3, 4 så som jag gjorde innan. Och sen så matade jag in siffrorna för det här, så jag började med nummer 9 och det blev så här. Och jag menar, det blev perfekt på första försöket. Ja. I alla fall, jag provade också med några andra, så att jag provade här med nummer 3. Nummer 5, 6 och 10 också. Och jag ser att alla de här ser ut precis som de gjorde på pappret, så det verkar fungera bra. Och förstås då, så när det är ett datorprogram så finns det ingen anledning att låtsas som att man är bunden av ett rutat pappers begränsningar. Utan man är fri att göra vad man vill. Och det som är så coolt med det här, att man tänker så här, med 90 grader och ett antal svängar, då ska den till sist komma tillbaks till början. Men om jag tar ett arbiträrt valt tal istället, jag tar 100, provar jag, det blev så här. Och jag menar, kolla på den här, den blir så tuff. Det ser ut som om Picasso skulle ha fått måla det här, då skulle det se ut så här. Det blir så häftigt, och att den kom tillbaks igen och på så få steg. Och jag menar, det kan man ju räkna ut. Det är inte jättesvårt att räkna ut varför det här funkar. Men rent intuitivt så makar det ingen sen. Och härifrån så är det bara att fortsätta med fler. Och också bara tanken på att det här är alltså, vad ska man säga, det här är syskonet till figur nummer 9 i det andra systemet. Och att de blir så olika. Och att den här dessutom då också bara fick 2 loopar, medan den
som svängde 90 grader fick 4 loopar och så vidare. Det är häftigt. Och nu så gjorde jag så här då för att kategorisera formerna och figurerna som kommer här efter. Så de har 2 parametrar då, som bestämmer hur de ser ut. Det första är hur många steg man tar innan man går tillbaka igen och börjar ta små steg. De blir större och större. Och det andra är med vilken vinkel den svänger vid varje steg. Så här har vi då en som svänger 120 grader och tar 10 steg. Och den blir lite så här tuffa trianglar. Och det makar ju sens va? För att 120 grader, om man tänker sig en triangel som har lika breda vinklar på alla håll. Om man kan sin matte och geometri så vet man att då är varje vinkel, om de är lika stora, så är varje vinkel 120 grader. Så det makar ju... För det är också inte en hel triangel här i någonstans förstås då. Förutom när strecken korsar sig själva, då blir det trianglar. Men det är häftigt va? Okej, så här någonstans, om ni inte har märkt sen, så har jag hunnit bli lite kär i de här mönstren. Jag tycker verkligen att de är tvärtuffa. Så jag provar också att lägga till lite färg och sådär för att få det att se mindre bland ut. Och om man då tar med 100 graders svängar, 11 steg och lägger på den här färgfunktionen, så får man det här. Och jag menar, wow, vad tuff den blev. Det ser ut som, jag föreställer mig att det här, om Lejonkungen skulle haft ett tv-spel till PlayStation 1 hade deras ladd-ikon sett ut så här. Och nu tänker jag att jag loopar igenom några stycken här som är mina favoriter då. Så här har vi 170 grader, 13 steg. Och den ser ut som någon slags sågblad eller någonting, något argt sågblad. Jag tycker den är tvärtuff. Nu har vi här 96 grader, 6 steg som ser ut som en blomma gjord av pappersark eller någonting. Sen har vi 100 grader, 3 steg. Och det här ser ut som ett vattenhjul eller något sånt där. 130 grader, 3 steg. Ett lite lugnare sågblad, men det är fint ändå tycker jag. 135 grader, 1 steg. Den tycker jag blev tuff. Den ser ut som om man skulle ha någon sån här liten en prefektutmärkelse så som man kan ha på tröjan. Då skulle den kunna se ut så här. Här har vi 200 grader, 1 steg som ser ut lite som Slipknot-loggan. Här är en favorit. 225 grader, 10 steg. Dödstuff. Och här har vi min slutgiltiga favorit så att säga. Då är vi tillbaka till 90 grader igen. Då är vi tillbaka till det här man kan måla i sin egen bok. Och med de här färgerna och allting, så det här är 270 grader, 11 steg. Och 270, anledningen till att den ser ut som 90 är ju för att det här är liksom bara baklänges 90 ungefär. 360 minus 90 blir 270. Men jag kollar på den, det ser så... är den respektingivande kanske? Den ser ut, jag föreställer mig att en stor bank skulle kunna ha det här som logga så bara uppsmält över dörren och så hade man förstått att wow, här kan jag lämna mina pengar. Jag tycker den är... Det är en vacker skapelse alltså. Det är så häftigt att veta att programmet bara spottat ut där. Liksom tryckt på att slumpa fram någonting. Det är fantastiskt fint, det är inte. Okej, så om du har stannat med mig så här länge, tack så mycket för det. Och har du inget bättre för dig? Men också då tänker jag att du kanske tycker att de här mönstren, liksom jag, är så fina att du vill göra egna. Och det kan du, för jag har lagt upp den här koden på en hemsida som gör att man kan använda den genom att bara trycka i lite knappar och dra i spakar och sånt där. Och jag lägger en länk till det här nere i beskrivningen, så är det bara att kolla in. Jag tänkte också att jag i framtiden, nästa gång jag gör en video här, ska prata om lite feta matematiska formler som man kan räkna ut för att förstå hur mönstren kommer se ut sådär. Men tills vidare får vi vara nöjda med att bara leka runt lite med dem. Då, tack så mycket för att du har genomlidit den här videon ända hit. Om du vill se fler videor av den här karaktären så kommer jag göra fler, så du är välkommen att prenumerera då också. Adjö.